dimension. Let's just let our bodies be true. We make out for the thrill of it. Mess around for the thrill of it. Don't stop now, never let this end. Vi är tillbaka igen. Ja, basaren är ju tillbaka. Jätteroligt och jättemysigt och sådär. Jag har precis spelat in, det blev delar på huvuduppdraget, men där har vi det här. Okej, jag har ju en häst som inte kan ha det här. Åh, nej. Ni säger att det här är rabatterade. 240 starcoins, det är inte rabatt. 240 starcoins, nej. Inte, okej. Här jobbar jag. De har inte heller så här rabatterade, tycker jag. Rabatter, då tänker jag det sådär, 250, förlåt. Det var totalt, de har gjort om basaren här. Nej, det där var ju mat. Så det var bara västern-grejen den här gången. Den här har dock inte jag. Den vill jag ha. Så ska vi se här. Det är så gamla grejer. Väldigt gamla saker. Den köper. Ja, finns lite grejer och sådär här. Så det är inte jättemycket. Jag hade ju dock gärna velat haft. Ja, men de här ballongen också. Men det kanske kommer. I don't know. Jag har ingen aning. Men här har vi basaren. Som alltid finns i Måland. I varenda gång. Tandenöser. Det är så skoj då. Här har vi de två uppdaterade kvinnorna. De är så gulliga. Fast det ser lite roligt ut att de här är uppdaterade. Och de som står här är inte uppdaterade. Ja, det ser så kul ut. Så det här har vi det. Utan det är bara det här som har kommit. Och ja, men huvuduppdraget då. Jag är lite närmare. Level 22. Kul det. Men, nog med det här. Jag hoppas på att ni kommer att tycka om själva huvuduppdraget som jag gjorde. Oredigerat. Hoppas på att ni tycker om det. Det var rätt många som tyckte att det hade varit roligt och sådär. Den här kommer att komma ut som redigerad då. Men annars ingenting. Ja. Nej, det var allting för onsdagsuppdateringen. Tyckte det var jättemysigt att det faktiskt kom så mycket den här gången. Nästa vecka är det ju hästarnas hästutveckling i sikte. Så heter det. Men, är du ny på kanalen, välkommen till familjen. Jag hoppas på att du ska trivas här, jätteroligt. Men otroligt fint av dig att just du ville kolla in den här lilla videon med mig. Jag hoppas på att du får en fin dag, kväll, natt. Sätt dig när du väl ser den här. Så hörs vi i nästa video och visst jag, glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera på kanalen så att du inte missar allt roligt som händer just nu. För säg väl så hörs vi. Ha det så bra så länge. Hej då, bye bye, ha det. Hoppas på att du får en fortsatt trevlig vecka. We had each other, everything was black and white.